Ja, det är inte bara Norrby som har seriepremiär imorgon, utan det är ju Dalsjöfors damer också. Joakim, hur känns det så här inför premiär? Det känns jättebra. Jag tycker vi har en bra trupp, vi har en bra stämning i truppen. Och jag menar, detta är ju vad vi har tränat för nu, så att nu känns det att nu börjar närma sig allvaret här imorgon. Hur har det varit att motivera dem? Det har inte varit så svårt faktiskt. Jag menar, de har ju revansch från förra året och visat att vi kan spela fotboll och sånt där. Så är det klart att det finns mycket revansch. Så det är, motivationen har inte varit något problem. Mm. Och formen? Formen ser god ut tycker jag. Vi har tränat bra, vi har spelat bra faktiskt. Så att det ser väldigt, väldigt positivt ut. Mm. Vad jag förstår när man har läst lite grann om tjejerna, de är alltså helt inne på att de ska upp i år. Ja, så har vi sagt. Och jag menar, det är en av målsättningarna vi har, att försöka komma på den här plats 1 och 2 då, och få kvala oss upp då till Allsvenskan nästa år. Så att, ja. Nu har ju många tjejer mognat efter förra året och sånt där och blivit ett år äldre. Det har naturligtvis betydelse. Ja, varje år som du lägger bakom dig så skapar du en erfarenhet och mognad som du säger, så att det är helt klart att vi är mer förberedda i år än vad de var förra året. Mm. Så ni siktar på toppen? Ja, det gör vi, verkligen. Sofia Lindorsson, ny i Dalsjöfors i år. Ja. Välkommen får vi säga då. Tack så mycket. Hur känns det att ha kommit hit? Det känns jättebra. Mm. Jag har varit 12 år i min gamla klubb, så det känns lite som en nytändning att få komma hit. Mot den gamla klubben? Jitex i Mölndal. Så det känns lite som att byta jobb efter 12 år och få lite miljöombyte. Ja, miljöombyte och lite ny roll och sådana saker. Känner ni att det är dags nu eller? Ja, det är som ett långt upplopp och nu får man äntligen släppas fri. Det känns jättehärligt. Vi har haft lite småskavanker och så, men jag tror lagom till seriestarten så brukar man bita ihop och köra järnet. Det är så? Ja. Men så... du har inte haft några skadeproblem eller något sånt där? Nej, ta i trä, det har jag inte. Mm. Men... hur många nya är ni som har kommit? Ja, är vi 5? Mm. Kan det nog vara, ja. Och ni har svetsat samman? Och... ja, men det tycker jag absolut. Det är väldigt lätt att komma in i det här gänget. Det är goa tjejer och de är väldigt välkomnande. Det är ju inte lätt att komma tillbaka året efter man har åkt ut. Men hur ser du på det? Ja, jag har ju varit med om det innan. Vi låg ju ett år i Allsvenskan 2006 och åkte ur. Och det tog visserligen 3 år för oss, men... jag tror att det är en viktig erfarenhet att ändå åkt ur. Då vet man vad som krävs för att ta sig upp igen. Stenhårt jobb. Ja, absolut. Stenhård fokusering. Ja, precis. Men det, jag tror, det behöver inte alltid vara negativt att ha blivit utsparkad med en gång. Utan man får ta till sig det och lära sig en läxa. Lycka till. Tack så mycket. En person som ändrar din ton. Det är snabba och precis.